15 sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för startlopp 2. Ladugårds inredes lärlings- och amatörserie omgång 11. Här startar inte nummer 8, Alibi. Och det är 100 meter kvar till start. Vi hade markförlust innan bilen släppte för donet. Tarbergs Classic 11 Sester. Även galopp nu för 6 Remus Eck till ledningen 3 Rapido SV. 3 Rapido SV till ledningen utvändigt. Nummer 4 Just Massive. Där bakom sedan som tvåa. Diskvalificerad nummer 6 Remus Eck, Marcus Waldmüller. Ner då i rygg på ledaren 5 Charlotta SH, fram i andra utvändigt 10 Lancaster. Nummer 3 Rapido SV kommer upp och passerar 500 meter på 1.12,7. Då kommer via tredje spår nummer 7 Lucifer Boko som landar först utvändigt här med varvet kvar till mål. Då kommer även attack via tredje spår från 10 Lancaster. Vi ser i tredje utvändigt 9 Cash Bore. Trea på innen, nummer 2 Bravo Kadir. Därefter 12 Heads Down. I andra spår ansluter 11 Sester. Lycka till ett Habers Classic. Ut på långsidan. Nu leder nummer 7 Lucifer Boko. Via tredje spår fortsatt nummer 10 Lancaster. De kommer upp till varvet på 14,4. För 7 Lucifer Boko som leder. Utvändigt 4 Just Massive. Via tredje spår 10 Lancaster. Fram i andra utvändigt nummer 5 Charlotta SO. Via tredje spår nu även nummer 9 Cash Bore. Mitt i den sista svängen 7 Lucifer Boko, 4 Just Massive fortsätter via tredje spår. Det gör han nummer 10 Lancaster. Nu är rygg på ledaren återigen nummer 5 Charlotta SO. Nu ännu längre ut också 9 Cash Bore. Många med chans när vi är inne för upplopp. 7 Lucifer Boko leder. 10 Lancaster utvändigt. Här kommer 9 Cash Bore. 7 Lucifer Boko. Mellan hästar 5 Charlotta SO. 7 är det 10 sista biten. 7 Lucifer Boko. Diskvalificerad nummer 1 Habergs Classic. So help me now.
Då har vi segraren klar ifrån lopp 2. Här segrar nummer 7, Lucifer Boko och Marcus Fors. Vi återkommer med platserna där bakom då måldomarnämnden vill studera löpningsfilmen. Lucifer Boko som är uppfödd av Boko Stables Holland BV i Nederländerna. Det är Riordan Racing AB i Halmstad som äger. Jerry Riordan är det som tränar i sulkyn Marcus Fors. Dagens andra lopp, Ladegårdsinredes lärling amatörserie, vinns av Lucifer Boko och Marcus Fors. Stort grattis Marcus. Tack. Lite blommor och presentkort från Ladegårdsinrede. Ja, vad kan du berätta om det här loppet? Det var ganska lätt i slutet och det var inte så bra fart där i... Efter 500 meter så jag ville köra framåt och de bara släpper mig och det var lätt efter det. Var du överraskad att de skulle släppa dig så tidigt fram? Ja, lite grann. Ja. Vad kände du inför loppet med den här hästen efter värmning och så? Ja, min känsla var bara att köra trav och vi gjorde det så. Och så lite mer så. Det var bra. Vem är Marcus Fors för publiken här på Åby idag? Jag jobbar hos Jerry Riordan. Jag har varit där för 10 månader och min pappa också kör hästar. Och, ja. För den som inte vet så är det Micka Fors. Jo. Trivs du bra i Sverige? Ja, när du får jobba med så bra hästar och vinna och köra loppen så man, ja, det är bra. Stort grattis och efter den här styrningen så tror jag att du får fira upp sitt. Jag hoppas. Ja, tack.